tisdag den, vad kan det vara, 4 juni kanske, jag har inte riktigt koll. Klockan är 03:33, jag är på väg mot IADD. Efter lite tråkiga händelser på jobbet så beslöt jag mig för att åka dit helt enkelt. Runt 80 mil fiskas ska det göra i alla fall i Ströms Vattudal. Där för övrigt en stockholmare dog här bara för några dagar sedan i dåligt väder, liten båt. Men det ska vi väl undvika, hoppas jag. Ja, här tänker jag fan att det var lite lugnt alltså, för här är det ett älgrikt område, ja du ser. Här springer de tvärs över vägen bara. Tittar inte vänster, höger, vänster, utan bara springer rakt över. Se, där är hon, styggträdet. Usch. Sväng vänster in på 345. På käften, det bestämmer inte över mig alltså. Modifikation av centerpinfiske som var så jävla roligt. Driftflöta och långt spö, så det här var det jag hade. Typ 5 meters teleskop med spö. Får se hur det funkar. Vi är ute efter harr och öring. Öring. Är det dubbelhugg? Åh oh, fan, det är dubbelhugg. Ja, ja. Det här vill fan inte upp. Thank you.
Nej, det är lugnt, det är lugnt. Jag kan ta den här själv. Jag tar den. Har du fått upp din eller? Ja, det är många som blir avundsjuk på sådana frågor här. Vacker, vad svart den är. Nu har man ju lugnat ner sig lite. Nu kan vi ju åka hem och bära lite stockar ju. Eller? Vi kan spara dem som är kvar. Vadå menar du? Ta hem dem? Nej, vi kan spara dem. Ja. Du, men det verkar finnas så mycket som helst ju. Ja, en till fanns det i alla fall. Men jag fattar inte. Mitt flöte verkar ha... Det här är något annat, hörru. Vad fan, mitt flöte är kvar där ute. Eller? Vad fan, vad konstigt. Jag tycker jag såg flötet här ute. Hur fan går det till? Ja, det flyter ju. Ja, det känns som det. Men hur... Men hur gick det till, alltså? Hur har flötet lossnat? Va? Fin här. Hur gick det till alltså? Nej, jag såg det förut. Men om vi ska ta hem den här rökaren här, den var rätt lagom för rökning tycker jag. Den? Ja. Ja, men här måste man äta direkt. Jo, men jag tar den ju direkt när jag kommer hem och röker den på en gång. Eller skitsamma. Det var en av de mindre sorterna. Fan vad de går igenom käften på dem. Bara ta av koken. Vänta. Nej, jag biter av honom. Ja, hör du, kolla. Hela fästet i flötet har gått av. Jaha. Ja, visst ja, nu ser jag det. Ja. Det ser ganska fin ut.
ut och det? Nej, kör du. Jag tar min sen. Mm. Är den här eller? Det är fin ju. Fin röda fena. Jajamän. Mm. Liten än. Har fått liten skada på sidan. Ja, ser ja. Ut så. Schysst. Fan vad trevligt. Vad säger du husse att han har fått fisk? Ha? Vill du drilla? Försök. Nej, kör du. Nej, det är roligt. Det är roligt. Lägg ner den. Rotummen på, poäng på att rulla på en gång. Bara tummen, fingret höll efter korken. Roffe, nu är det spöböj igen här. Jävlar, han vill inte alltså. Det var ju fin. Inte fort. Vänta, han håller på att sprattla till. Ja, vänta. Ja, han får tappa den här. Vi kan sätta tillbaka den nu. De lägger sig på tvären i strömmen. De drar hårt. Jag vet. Den här jävla kämpar. Ja, är lite större. En större? Ja, lite större tror jag. Aha. Det är jättefin här det här.
Åh jävlar. Fy fan, det där är... Filmar du? Ja. Det där är ju lätt 45 minst va? Fina, fina med blå och rött i. Så in i helvete. Ta och mäta mot någonting där, kan vi möta sen. Ja, fram till första svarta där. Men jag har en medbok. Det där var en riktigt härlig hör alltså. Ja, det är fint. Spännande Jocke. Nej, jag kommer bita den. Hörru. Jag såg det lite emellan. Den första var mindre, den andra var lite större, så det hänger lite emellan den. Ja. Ja, det är en jävla kondition på dem i alla fall. Där, Hanne. Vi har bara fått Hanne. Åh nej! Den här vill inte vara med, eller? Jo. Han klarar sig. Ja. Nej, det är lugnt. Jag tar den. Den var... Ja, den släppte. Det var bra det, för den var... Den var liten. Släppte den? Ja, den var bara 47. 47? Ja, den var liten.